Vill du arbeta med att utvinna och skydda vårt grundvatten? Ta reda på om marken på en särskild plats lämpar sig för vägar och tunnlar? Eller kanske ge dig ut på dinosauriejakt? Då är geologi något för dig. Geologi handlar om jordens uppbyggnad och förändring och livets utveckling över hundratals miljoner år. Geologer studerar allt ifrån hur våra kontinenter har bildats och förflyttat sig till hur vi kan planera samhället på ett hållbart sätt. Genom att studera spåren av miljöns och planetens utveckling kan vi få en bättre förståelse för hur stor inverkan människan har på sin omgivning. Under utbildningen får du bland annat lära dig om berggrunder och jordarter, vattnets rörelse i marken och livets utveckling. Du lär dig till exempel att göra geofysiska undersökningar, ta prover och sammanställa och tolka data. I Skåne finns avsättningar från nästan alla geologiska tidsperioder. Ett klart plus för alla geologistudenter i Lund som spenderar mycket tid ute i fält. Utbildningen inleds med ett basblock geologikurser. Därefter läser du kurser som du väljer själv. På så sätt kan du forma din utbildning efter intresse och framtidsplaner. Under sista året gör du ett examensarbete i samarbete med ett företag eller en forskargrupp. Som geolog kan du exempelvis anställas som miljö- och naturvårdshandläggare, gruvgeolog, geotekniker eller geokemist. Bara i Sverige finns det drygt 200 företag med geologisk verksamhet. Som geolog har du också stora möjligheter att jobba utomlands, exempelvis med vattenfrågor i utvecklingsländer. Och efterfrågan på geologisk kunskap kommer dessutom att öka i framtiden. Läs geologi för att värna och uppskatta naturen runt omkring dig och gör samhället en tjänst på kuppen. Sök till kandidatprogrammet i geologi vid Lunds universitet. Läs mer på lu.se.